Det är ganska intressant att prata med dig, för de flesta andra som inte är särskilt svenska artister, de är väldigt PK, medan du verkar säga direkt vad som dyker upp. Alltså PK betyder politiskt korrekt, då pratar man ju politik, men vad skulle det vara då? Ja, då finns det liksom alla, jag tycker inte att vi egentligen i den här intervjun har berört saker som till exempel feminism och sådana saker som i vårat vardag eller liv är PK. Jag pratar mer om bransch. Jag skulle säga att jag är mer PK än någon annan. Okej, jag kanske använder fel ord. Jag menar att de är mer diplomatiska gentemot sitt skivbolag, sina kollegor i branschen. Ta band som Inflame till exempel, som ogärna smutskastar något band. Och de säger att ja, men alla är väl bra, alla är väl... Ja, alltså band och sånt. Jag har inga åsikter annat än om någon har åsikter mot mig, så kan jag göra svar på tal. Men just skivbolag, vi har ingen respekt för någon. Vi är inte rädda för någon och vi bryr oss inte någon. Och som det är just nu så är vi helt DIY. Från våran egen, vi fixar våra egna tryck, vi fixar våra egen hemsida, vi betalar våra egna inspelningar, vi betalar med cash våra egna videor, vi har facka skivbolagen, nästa skiva ger vi ut själva. Vi, den här skandinavien-svängen bokar vi helt själva, inte bara bokar med en promotor som andra, utan vi ringer ner till ställen och säger vi vill hyra stället där och där och där. Jag ringer upp till alla annonsörer, jag ringer upp till och gör dealar och så vidare och så vidare. Vi bygger hela grejen själv, det finns ingen som, och det är så jävla skönt att ingen kan komma hit och ha, vet ni, jag tror att ni borde göra det här som motprestation. Det finns ingen test. Vi har inga som helst, och det är det skönaste som finns. Och det var vi tvungna att bli vuxen för att fatta. Men trots att du säger att ni slår ifrån själva branschen, så får man ju ofta höra att, eller som du sa, själv varit inne på, ni blir nominerade till priser. Och ofta när man hörs pratas om Race Fist blir ni kallade för Sveriges bästa liveband. Tror du att det hänger någonting ihop med det, att ni inte har någonting som säger att ni måste göra si eller så när ni spelar live? Ja, kanske. Jag vet inte. Att ni alltid går er, att ni alltid kör er grej utan att folk lägger sig i. Det är möjligt. Men jag tror att jag är ju, mina föräldrar är ju serbiska, har ju kommit hit som på 60-talet i arbetskraft i bandningsbovågen liksom. Och jag tror att jag känner igen mig lite med Zlatan. Det är som våra skivbolagsboss sa för 10 eller 5, 6, 7 år sedan. Alexander Ajkovic, Zlatan Ibrahimovic och Hancourt. För att vi hade som samma. Och jag känner faktiskt igen mig lite grann. Där att min mentalitet och den, i och med att jag är frontman, så är det som att den smittar av sig. Och jag väljer ju mina vänner. Och de vännerna som det här har under 18 år utkristalliserat sig till är ju att de är på samma nivå. Och då, därför passar så alla i bandet är mer eller mindre har den här åsikten att passa. Ingen sätter sig på oss. Vi kan lägga ner bandet imorgon, då gör vi det hellre än att vi sitter i någon annans knä. Och sitter vi i någon annans knä, då ska vi ha valt det själva, för att vi tycker att det är varmt och skönt att sitta där. Så att, ja, live gör jag. Åh, herregud, ja, det skulle jag inte. Alltså, ingen vet någonting i vad vi gör. Det har folk försökt, och skivbolaget också när vi gjort skivor. Ja, men jag tror att vi skulle, du tror ingenting. Det har varit bra att knåra ihop. Det blir den här skivan, det blir den låten också, eller så blir det ingenting alls. Era kamrater, eller man kan kalla dem det, men ni Refused, gjorde på 90-talet en låt tillsammans med en så otippad artist som Thomas Eliasson. Har ni funderat på liknande samarbeten när ni jobbar över musikaliska gränser? Absolut. Det skulle vara jättekul, i och med att vi skriver så pass mycket om varierad musik, så skulle det vara kul att prova lite saker. Jag menar, ja, vi har ju väldigt bred musik, musikalisk kompetens, och det hade man absolut kunnat göra. Nu vet jag inte vem man skulle välja och sådär, och någon som bidrar musikaliskt till saken skulle vara lite roligt. Och vi har ju gjort lite överbryggande saker med dödsmetall och lite med Gustav gjorde, och redan på Fuel för jättelänge sedan gjorde vi med Fredrik Törnqvist från Dustfall och så. Eller från, vad fan heter det då? Och ja, nej, så det är absolut, det kan inte. Får vi se om vi kanske gör någon. I min förra recension av er, när ni spelade här i Stockholm, det var väl på Tyrol, så skrev jag att det inte går att klaga på vilka låtar ni än väljer i setlistan, för att alla är så gott som klassiker. Jag hade däremot en fråga, och det var vem i bandet ska ta vara mordhotad för att ni ska spela Disable Me? Ja. Nej, precis. Alltså, det är skitsvårt att välja playlist när man har så många. Alltså, det är jättesvårt. Nu hade vi grymma problem med hur fan ska vi göra? Alltså. Och vi var tvungna att ta bort, alltså,
riktigt, riktigt varma låtar som man lär att någon tycker det här är bästa låten. Och så bara, den passar inte in. Och det säger hon med en sån låt som förmodligen aldrig någonsin kommer att spelas live för att den har inte utrymmet. Jag menar, vi kör 10 låtar kanske, plus 16 nummer, och bara de 10 idag. Så kommer inte det säkert att kunna ta en plats. Mm. Den första tian, den är vet bara Sound of Republic och Veil. Och där har du, alltså, där är låtarna redan rökta. Det är det som, det är mycket det. Och jag menar, skulle vi köra någon från Dedication så skulle vi ju köra snabba låtar. Alltså typ, ja, Get This Right som vi kör, som vi exempelvis tog bort nu från playlisten och bara, fuck, den är så skön. Ja, det känns lite jobbigt. den måste väck. Och så bara, ja, men vi måste ju förnya oss också. Ja, vi har satt in 2 nya låtar, en från Veil och en från Sound. Och de låtarna måste komma fram lite nu, det är dags för dem. Och då är det som att, det är med sorgen i hjärtat. Vi har bytt intro också, vi kör alltid i något om år. Nu har vi bytt det. Det var där nere. Så det är lite såhär att den här svängen gjorde vi om en hel del. För att komma framåt och titta att det ska kännas kul och intressant. Okej, avslutningsvis. Om du fick välja en avslutningsfråga, vad skulle du vilja att jag fråga? Den här tystnaden brukar uppstå när jag frågar. Du är ju ofta väldigt framme när det gäller intervjuer och det syns mycket och du pratar ganska mycket. Hur är de andra grabbarna? Är det en naturlig roll eller är det så att det är en naturlig roll du har som frontman i det här bandet? Okej, då ställer jag den frågan. Mm, och då sa jag så här, nej, alla killar är väldigt, väldigt verbala och roliga att lyssna på och delar min åsikt och vi delar åsikt i det mesta. Det är en ganska homogen grupp. Men det är deras vilja och våran tillsammans i och med att jag har varit med längst från första början och bildat bandet och Marco kom in senare, Dino kom in väldigt långt senare, Matte kom in efter 15 år. Mm. Så att de kan inte svara på frågor som de ställer ute i Europa när de frågar när ni bildar bandet och sådana saker. Mm. Då har det bara blivit naturligtvis att jag och Josse tar det och då brukar folk välja mig då, i och med att jag har lite andra saker. Så att det är bara slumpen att jag har varit med längst som har gjort att jag har tagit till plan. Okay. Så att, men så det vill man, har man inte frågor som sträcker sig så långt eller vill prata om texter som ingen annan kan svara på överhuvudtaget. Alltså det är en naturlig sak jag tänker. Folk vill veta om texter och jag skriver mycket musik och jag har varit med och bildat. Och det blir så många frågor ställt och sånt har vi gjort så här. Det är därför. Till sist så om jag får lite oprofessionell och ber dig skriva. Nej, självklart. Vad heter du? Jimmy, vill du ha en...